13-19. Linjerna i figuren beskrivs av funktionerna. Så ni har där y är lika med 0,5x, y är lika med x plus 1, y är lika med x plus 4, y är lika med 4x. Vilken formell och graf hör ihop? Ska vi titta på A då, här, grafen. Den lutar sig jättemycket. Den är brant. Och den går igenom origo. Så, oh. Graf A måste vara den där. Den har brantast och det måste gå igenom också. B, den högst M måste jag välja och A ah, nästan lika som B och C. Så den måste vara högst M som jag ska välja. Och det måste vara, jag ska ta blå. Jag ska ta blå. Så. Och den väljer jag. Eh, C som har grön till exempel. Så har vi C. Och den går M, mindre, men lika K som, som B. Så väljer jag C. Med den här, den gröna. Och svart då. Den här är svartingen. Det kan ni, ni behöver inte fråga och den är äh, äh, plattast, om man säger så. Det är inte lika brant som alla andra. Det måste vara det.